sen igen. Letar man efter Palmblad. Försöker hitta Spires. Istället blir det Brandon Rosell! Sax borta på vänsterkanten. Denzel Andersson utspritt. Här är missmatchen. Rosell. Oj, vad han vänder bort Bisping som byter jämtanska insättningen. Titta på Rosell. Och det där är det han gjorde väldigt mycket förra året. Det här Rosell. Hög screen. Spacar man ut. Och lång trea av Brandon Rosell. Det är kamp. Där är bollen till Rosell. Rosell går för en trea. Han sätter den! Det är ju helt sjukt! Rosell, lång trea. Nu skjuter vi tre poäng i Maros Markosans åttonde poäng. Och Brandon Rosell drar i en trea på slutsignalen. Rosell, lång trea. Ja då! Rosell som har varit så bra de senaste minuterna får en screen här av femte spelaren i Luleå som är Tom Lidén. Och Rosell, ja då! Han har Rosell. Stark. Rosell prövar en trea som han sätter. Oj, vilket viktigt skott. Nionde poängen. Det känns som att André Nilsson är bättre än någonsin. Och så är det en ny trea. Rosell. Adam Rönnqvist nummer två ser vi har kommit in också för Luleå. Rosell driver, kommer han hela vägen. Han får i två poäng. Här kommer Rosell, fem sekunder kvar. Nu är det bråttom. Bra försvar igen av Andreas Persson. Han går hela vägen och så skjuter han en floater och sätter den. Brandon Rosell. Han utan framgång och Upshur tar returen och lämnar till Rosell som kommer att attackera, det lovar jag. Och han gör det så bra där nere i mitten, Brandon. Rosell som lägger upp bollen fint till Jannik Hanseluni. Hejlund. Rosell tänkte skottet långt utifrån. Det gör han inte. Eller så gör han det. Oh, vilken drömpass till Tom Lidén. Soloni. Olyckligare början av den andra halvleken. Upshur. Trea från Quinton Upshur. Kan producera även i den svenska ligan. Tom Lidén skjuter utifrån. Där har vi en som vi vet kan producera. Att Nyan kunde spela tillbaka bollen som han kastade bort nyss för Nässjös del. Rosell. Och för en trea. Han sätter den! Lämnar istället till Rosell. Ingen byte utan Stark och på ovansidan igen. Hinner inte riktigt med den här gången och Brandon Rosell. Rosell prövar en lång trea. Det gjorde han ju bra i den första halvleken. Satte två av dem. Vem plockar returen? Det gör Lidén. Och Rosell igen då. Där går trean i. Höjdet kan
snoren och istället så reparerar Denzel Washington, det är en filmstjärna där. Jag ber om ursäkt, det är sent för mig också. Denzel Andersson reparerar med en block och Brandon Rossell prövar på andra. Här har vi en mismatch, han väljer att inte spela en mot en utan skjuter en väldigt, väldigt lång trea mot Marin Mornar. Han hamnar hos Andersson, Denzel Andersson. Omställningsmöjlighet här. Rossell lägger i två poäng och drar på sig. Offensiv retur också viktig av Lidén där. Återigen Brandon Rossell hamnar. Gilchrist försöker med planka i, går inte. Hemmalaget, här kommer Rossell. Rossell för en tvåa. Den sätter han. Jag är säker på att det var mer irriterat i Luleå hos Peter Ökvist än vad det var hos Henke Svensson. Brandon Rossell tar för sig. Jajamensan, nu är han. Vars på Samba. Brandon Rossell. Säker trean. Och han får i den där. Anzalone skjuter dit. Curly kämpar, hittar han på sax. Denzel Andersson, Adam Rundqvist, Rossell, bra försvarsspel av Umeå. Denzel Andersson, andra tillbaka till igen. Han sänker den. Gör det där väldigt bra, använder kroppen men får inte i den. Och Upshur tar retur, här kommer Rossell igen. Oj, vad han har fri Upshur på vänster sida istället till Denzel Andersson som prövar en trea. Och då tar han... Samba. Rossell. Upshur för en trea. Här går vi. Quintana.